Hej och välkomna till Cube Twins. Och idag så ska jag lära er hur man löser en sån här. En skub. Innan vi börjar med att lösa den så är det lite grundkunskaper vi bör ha. Som sagt, en kub har alltid sex sidor, sex färger. Men många tycker att det är väldigt svårt att vrida på en sån här kub. Och det tyckte jag också i början, det är väldigt svårt att komma på ett sätt. Men man vrider alltid runt en hörnbit. Och på den här så finns det inga kantbitar, det finns bara mittenbitar och hörnbitar. Så om man ska vrida så tar man alltid tag i en hörnbit. Så att man snurrar alltid runt en hörnbit. Ta tag i en hörnbit och vrid. Så på det viset snurrar du på den. Det här sättet som jag kommer lära ut har jag till största del kommit på själv med hjälp av olika videos. Har byggt ihop en egen metod som är väldigt enkel för dig som precis har börjat lära dig. Det första du ska göra är att bilda hela vita laget, eller sidan här. Och de här bitarna måste även matcha. Så då börjar vi med att leta efter den gröna biten som även är vit då. Och i det här fallet har vi den gröna biten här uppe. Då vrider man, tar man tag runt den här biten här uppe och vrider den ner, så kommer den ner på rätt plats. Sen hittar man till exempel nästa bit som är den röda i det här fallet, som är här uppe. I det här fallet också väldigt lätt att vrida ner den. Man tar bara tag upp i hörnet här och vrider ner den biten som den hamnar så. Sen letar man efter sista biten och den har vi ju där. Och här i det här fallet är lite speciellt. Det är inte bara att vrida ner det. Den är ju ovanför den här och pekar uppåt. Det som hade varit lättast att vrida ner den här hade varit om man hade första tagit den hörnet där den är, snurrat på den. Och därifrån hade man kunnat dra ner den dit. Men som du ser så hamnar då den andra biten ovanför den och det har inte hjälpt oss överhuvudtaget. Därför gör man så att man snurrar den här biten precis som man skulle gjort. Man lägger ner den precis som man skulle gjort. Men när man har lagt ner den så tar man tag här uppe och snurrar två gånger. Då hamnar den här uppe. Och i det här fallet så ska man göra så här. Man tar tag i den biten den är i. Snurrar den bort från där eftersom att då är det bara jättelätt att vrida ner biten. Så att den hamnar på rätt plats. Men då försvinner ju denna. Som är här uppe nu. Men det är väldigt lätt. Du kan bara ta och vrida tillbaka den igen. Så har man löst första laget. Innan du börjar lösa resten av kuben. Så måste du kunna en dragserie. Precis som på många andra kuber. Och den dragserien ser ut så här. Du tar höger hörn. Och vrider det neråt. Sen tar du vänster hörn, vrider den neråt. Sen tar du höger hörn, vrider du uppåt. Och vänster hörn och vrider du uppåt. Jag kan visa en gång till. Höger hörn här uppe, tar man tag i den. Och vrider den ner. Ta tag i andra hörnet till vänster. Vrider den ner. Sen tar man tag i höger hörn här uppe. Vrider upp och tar tag i vänster hörn och vrider upp. Det är det ni behöver kunna. Så träna gärna tills ni kan den. Så pausa jag här. Nu ska du hålla vit sida neråt. Och det som är speciellt med den här kuben är att mittenbitarna är aldrig fasta. Så därför måste man själv sätta gul mittenbit på rätt plats, nämligen ovanför den vita. Så du hittar den vita mittenbiten. I vissa fall är den redan där uppe, men då kan du hoppa över det här steget. Så håller du
den gula sidan mot dig. Och den sidan den ska till upp. Eller ovanför här. Och så utför du den här dragsidan. Höger ner. Vänster ner. Höger upp. Och vänster upp. Så har man fått upp den här uppe. När man har fått upp den gula biten på sin rätta plats, så kan det se ut på lite tre olika sätt. Som ni såg på förra, så hade redan alla gula kantbitar pekade redan uppåt. Men i viss, och då hoppar man ju såklart över det här steget. Men i vissa fall så är det ju såklart inte så. Det finns två fall som ni kan se ut på. Det ena är så här att det finns en sida där det är två stycken gula som pekar åt samma håll. Då håller du den åt vänster. Och så utför du den här dragsen två gånger efter varandra. Höger ner, vänster ner, höger upp, vänster upp. Höger ner, vänster ner, höger upp, vänster upp. Och så har man fått alla gula klistermärkena uppåt. Det kan även se ut på det här viset att det är ett gult streck. Nu ska man hålla det gula strecket så att det pekar ditåt så här. Och man ska även ha en gula klistermärke på denna biten mot sig. I detta fallet håller man också den så att den här pekar precis så. Men det är ett gult klistermärke där. Så man ska hålla på den här sidan där det finns ett gult klistermärke där. Och strecket är så. Så utför man den här algoritmen, eller dragserien, en gång. Nej, två gånger. Och den ser ut så här, höger ner, vänster ner, höger upp, vänster upp. Och då har man fått den här situationen där det finns två stycken som pekar åt samma håll. Då utför man ju den två gånger till. Så har man fått upp alla bitarna. I vissa fall så löser sig kuben direkt, som i många andra steg. Men som sagt, det finns situationer där den inte löser sig direkt. Det här är en av situationerna. Då är en sida löst. De andra är inte lösta. Då smålar den lösta sidan ner. Så ska man titta på mittenbiten här uppe. Åt vilket håll den ska. I det här fallet är den blå. Och här har vi ju blå klistermärke. Därför ska den ner hit. Och då ska man börja på den här sidan. Då ska man göra så här. Man utför den här dragsen en gång. Höger ner. Höger upp. Vänster upp. När man mot den en gång så vänder man sida. Så att man får andra mittemot sidan mot sig. Och utför algoritmen en gång till. Vänster. Höger ner. Vänster ner. Höger upp. Vänster upp. Så har man löst kuben. I alla andra fall, situationer där ingen sida är löst, ska du göra på det här viset. Då spelar det ingen roll vilken sida du har som upp. Du kan välja vilken av dem här som helst. Men vit och gul ska peka åt höger och vänster. Så utför du den här dragsen. Höger ner, vänster ner. Höger upp, vänster upp. Sen byter du till motsatta sidan och gör den en gång där också. Höger ner, höger upp, vänster upp. Då har man fått den här situationen igen där en hel sida är löst. Och som ni kommer ihåg ska man hålla den här neråt. Och titta vad den här mittenbiten ska. Och i det här fallet ska den hit eftersom att grön ska ner till grön. Och då gör man, börjar man på den här sidan. Ner, ner, upp, upp. Gå till motsatta sidan. Ner, ner, upp, upp. Och det är hur du löser skub.